Jag får leta efter någonting att ha i munnen. Vitbalans gick åt helvete nu. Jaså? Alltså, vad det läskigt på ni. Sprang du in i matte, dog du. Är det din tur att ta en runda nu på en? Han åt allt ljus kan jag säga. Han gjorde det? Ja. Poni! Där var huset. Poni. Vad det läskigt. Är du modig, Denko? Det är fjol i huset. Jag ska fjäska nu.